saxen här bland annat, det är för om jag råkar fastna med ett finger i gapet här. Ja. Så går det att öppna med saxen med en hand om den skulle vara hel. Ja. Vackert så. Vackert så i alla fall, jo. Det verkar vara den där storleken idag på de här. Det är, ja. Var det tredje eller fjärde som är? Ja, samma åldersklass kan det vara, jo. Ja. Så i bästa fall har jag planterat ut den. Ja, säkert. Men det ser spännande ut här framme också, för jag tycker att det rör på sig bra. Ja, just. Kan du se på dem på något sätt vilka som är mogna, kramningsmogna? Ja. Men jag kanske tror det, men det är nog inte så säkert. Men alltså, kommer rommen lätt utan att vålda allt för mycket, så föreställer jag mig att den naturligtvis är mycket nära fullmogen så som den ska vara. Och det är inte den här. Här fordras det nog en del, men det blir lite mera döda i glaset, men jag får ta det. Alternativet är ju att jag sumpar den, sätter den i sump här och väntar ett par dygn, men det är inte så säkert att det är bra det heller. Ja. Kommer det ganska nu mycket? Börjar det nog komma som det ska det här. Det är nog helt okej det här. Vilken färg har rommen när den är så där lekmogen? Den är gul, vackert gul. En gyllene färg. Havets guld. Har du vänt nu? På 26 år så du har kramat några gäddor under den tiden. Jag har blivit några. Kommer riktigt vackert till den där nu. Ja, det här är nog rätta tillfället. Det var lite trög start, men det är nog som det ska det här. Hur mycket tror du att det kommer ur den där gäddan? Ja, ur den här gäddan. Ja, vi ska se på måttet här när vi har den klar. Men 0,6, 0,7 tror jag nog att den har givit lite torrom. Det är en tid, hur länge vet jag inte. Men så fort jag lägger i vatten så är det 3 minuter, och sen 4-5 minuter så går det klumpa sig om jag inte rör om det. Så det här vattnet som du har i hinken, tar du det med dig upp dit till? Nej, eller sätter jag du i här? Tar det i här. Det gör jag. Det skulle nog gå med det alternativet du säger också. Men jag brukar nog inte göra det.
så var det och höll det igång. Ja, det är ju ett klokt sätt det där. Att det behövs inte mer än sådär, men nej. Utan det där fungerar det inte. Nej. Och då befruktar det då, som jag sa, under de där första 3-4 minuterna, säger de som tror sig veta. Och sen måste jag i alla fall hålla det i rörelse för att det inte ska klumpa sig. Ja. Så nu var vi hitåt. Är det lagom det där som du satt i det där glaset nu, eller kan du sätta mera rom i det för att... Jo, jag kan sätta mera rom, men det ska vara rum i knäckningsglasen också. Men 3 liter är för mycket. Jag har nog markerat för 3 liter, men 2 är lagom. Så åker vi upp till kläckningsstationen med det. Så med åker vi upp till gäddfabriken. Med detsamma, ja. Nu råkar jag kalla den. Ja, fint. Det är en liter ungefär, och det var ungefär 25 000 gäddor har du där under armen nu. Ja, 23 i alla fall. Ska det nog bli, annars är jag nöjd. Ja. Det är ett medeltal genom de här 4 senaste åren, så det är mycket troligt. Ja. Jan-Erik. Ja, nu ska jag fylla på den här rommen vi har fiskat idag i det här glaset då. Där det kommer in vattentryck underifrån och rinner över kanten, och i och med det så blir romkornen och svävar runt här. 120 dygnsgrader. Sen kläcker det. I början har vi bara kläckningsvattnet här då med mjölka i, men så småningom här så ska det börja rinna romkorn också. Funkar romkornen ner till botten direkt på den där i det glaset? Jo, de funkar ner till botten nu, för jag har inga vattentryck på. Så där, nu rinner det ju i rom här. Här är det ju viktigt att varje romkorn är skylt för sig, att det inte börjar klumpa sig, för då fungerar det inte. Det vattnet som kommer in nu, hur många grader är det ungefär? Grader? Ja, jag har nog en mätare här. Jag skulle tro att det är 10 grader nu. Då när du börjar på våren är det... Ja, då kan det vara en 3-4 och kanske mindre. För det kommer att det är is på kärrorna här där jag tar vattnet ifrån. Eller dammar kan vi väl kalla det. Hur mycket kan du ha i ett sånt där glas? En liter. En liter är idealet. Har man mycket rom så och ont om glas, så vill det gärna bli att lägga mera, och det straffar sig lite grann. Blir det större dödlighet då? Jag föreställer mig det. Eller det är så. Ja. Och sen rinner det gärna över kanten, och för du måste öka vattentrycket då för att hålla större massa svävande. Och då går de gärna över kanten här, för de ökar i flytkraft, alltså de sväller. Efter en 3-4 timmar så har de sväll i, och då flyter de ännu bättre, och är man inte och passar på då så sticker de över kanten och så är man av med dem. Ja.
Men det här ser ju bra ut. Sätter du på vattnet nu att det börjar cirkulera, är det? Jo, nu är det vattentryck på här. Så mycket jag vågar. Och det betyder då för att hålla romponen kvar i. Att de inte rinner över kanten. Man ser att efter jag trycker på mera vatten här nu så stiger mängden. Och jag kör alltid lite hårdare i början för att på något sätt polera romponen så då försvinner den här förmågan att klibba. Precis. Fast i varandra. Du har ju flera rör bredvid där. Kan du berätta lite om de här som är till höger där? Hur länge har de varit nu? Det här har varit, det börjar närma sig 10 dygn det här, 11 dygn. Och kommer att kläcka ännu idag. Och så fort det börjar att 20-30% av romponen är kläckta så då flyttar jag över det till andra bassänger här utanför. Man ser att du har olika höjder i de där glasen. Har du olika vattentryck i, eller är det något annat som gör att det är olika höjd nu? Olika färg. Ja, olika höjd på. Ja, det här är plast och det här är glas. Så redan det gör att det för öga ser annorlunda ut, fast det i verkligheten inte är. Ja. Det här längst hit, hur länge har det varit igång? Det där har varit en vecka. Ja, den är. Men det har några dagar kvar då som du måste gå? Det är några dagar kvar där. Nu ska ju temperaturen gå ner så då blir det ju längre tid att komma till de där 120 dygnsgraderna. Ja. Men det stämmer nog faktiskt ganska bra. Visserligen är det ett medeltal, men det är en bra tumregel. Mm. Måste man vara försiktig med vatten när det den som kommer in, det så att det är 10 grader ungefär nu. Ja. Hur varmt kan det bli att det inte blir för varmt vattnet som kommer in? I den här anläggningen i maj här nu så blir det nog inte för varmt. Jag har inte lagt märke till det. Men jag har nog ingen anteckning heller om hur hög den högsta temperaturen har varit. Ja. Så om det är den naturliga vattentemperaturen utifrån helt enkelt så fungerar det? Jo, det är ingenting att göra. Det är bara att följa med vad naturen bestämmer. Ja. Och vi har nu 9 grader har vi nu. Så det är ju brytare då som håller lådan full av vatten. Och när det har sjunkit att grytan kommer dit så är det meningen att det ska komma vatten så där, vilket det gör. Och det där fyller ju på ganska bra. Det är en större pump det här. Jag har 5 pumpar olika. Ifall att någon lägger av så tar de följande vid, för det går inte att bli utan vatten. Du kallar det för vattentornet det här? Och jo, för det för att få vattentryck nere i glasen då, för att få det jämnare trycket, så är det på detta viset. Och vattnet från här i vattentornet, det kommer ifrån flera olika platser här? Det kommer från 3 olika dammar. Vi har en där och så bakom där finns en damm till. Och sen har jag åt det där hållet också en damm. Så jag har faktiskt vatten så det räcker. Plus att jag pumpar det tillbaka för säkerhets skull. Och det sägs ju att du har den bästa överlevnadsprocenten och det måste finnas någon hemlighet. Och är det vattnet som är hemligheten eller vad tror du att är det din? Om det nu är så att jag har bästa överlevnadsprocenten, det håller jag naturligtvis gärna med om. Men om det nu är så då beror det på att de inte svälter ihjäl, utan du har plankton, du har växt- och djurplankton i de här små dammarna här. Jorddammar, och de är gamla så att, jo. Så de har mat helt enkelt. Det är 600-700 000 munnar de vill ha, mycket plankton.
Och sen, ja, svälter ihjäl kan de göra. Och sen kan de äta upp varandra. Gäddan är ju rovfisk. Ja. Så jag hade här för flera år sedan, hade jag lämnat några yngel på skoj i en låda där. Och till slut så såg jag, men det där var en stor fin gädda det har blivit. Men när jag såg riktigt noga efter så var det skärt åt båda håll. Sablar. Ja, så de är kannibaler. Ja, de är kannibaler. Starkast överlever. Ja, så därför ska man nog sprida ut dem lite. Ja. När man sätter ut dem. Sprid ut dem och så två graders regeln, det är det viktigaste. Ja. Men du håller på med det här i 26 år nu. Och... Ja, det börjar bli det. Ja. Ja. Och vad var det som gjorde att du började med det här från första början? Ja, det var väl ju så att det här Tobör, det var ju på gång då. Och då levererade vi ju, farsgubben var med ännu då. Så då levererade vi ju rom och mjölke till Tobör där, men jag tyckte att vi fick lite för lite yngel tillbaka. Så jag tänkte att jag ordnar en sån där kläckningslåda som ju var populär förr. Ja. Och hade till och med en vattpump in där, så jag pumpade in en 12-voltare. Så jag pumpade in vatten hela tiden i lådan för syresättning och allt det där. Men i helvete var det någonting inte. Icke heller. Men sen någon gång 1993 skulle jag påstå, i det taget så slutade Tobörde sin verksamhet, och då var jag där och fick låna sex plast, inte plast utan glas av dem, och de har jag kvar nu hela, och det var ju bra. Det var Molis som fixade det, och han berättade ju också för mig då, han var ju föreståndare på kläckningsanstalten där i Tobörde, Molis, ja. Så han berättade ju för mig hur man skulle göra. Det är som sagt var, det är ingen konst, men det går att få det fel om man är lite oförsiktig. Men till största delen så kan man nog inte så mycket göra åt det, annat än hålla med vatten och lite omvårdnad. Ja. Vilket är det känsligaste ögonblicket eller fasen i det här? Är det det vi såg nere när du kramade och sen att det inte ska klumpas, eller är det hela tiden känsligt? Ja, det där med klumpande, det går ju bra att undvika, att det inte blir en ostkaka och alltihopa i hela kärlet. Det går ju bra att undvika genom ständig rörelse. Men sen är det ju, ja, det blir, du får döda romkorn i glasen i ganska stor mängd, och det ska du hålla undan. Jag använder en liten slang och sughävert och suger upp de döda romkornen där, annars så får du ju det här mögel i. Så då fastnar de färska kornen, du kan se ynglen. Men de klibbar fast i mögeltrådar och jävelskap, så det dödar dem. Så man måste hålla undan de döda kornen så gott det går. Och det måste du göra varje dag? Nej, hela tiden. Hela tiden går runt. Mera omvårdnad, mera överlevnad. De här ligger ju klara då och väntar på fisk. Och jag gör så här för att återigen den där temperaturen, att de inte får den där, blir utsatta för en temperaturskillnad på mer än 2 grader. Ja. Det tror jag är ganska viktigt. Så du håller det jämnt? Ja, jag försöker hålla det så jämnt som möjligt, vattentemperaturen. Får jag öppna en sån här eller är det? Ja, titta på det bara. Det är väl det här som är lite intressant att se, det här. Vad ska man kalla det här för? Det är ett galler, utan det är någonting annat. Ja, det där ska de, det är yta och suga fast sig i. De har ju en sugkopp under hakan så att säga, och ynglen, och då använder de den och suger fast, sitter fast. Ja. Och det är ett hälsotecken om de gör det. De överlever. Ja. Ja,
Där inne och vatten rinner ju vidare sen från de här tre lådorna hit till den här lådan. Där är det, har jag återigen då under produktion, det som det inte är nu. Då har jag fullt ganska mycket en ris här då för att bromsa. Och sen fastnar lite mögel, för det vill komma mögel nog gärna. Så det fastnar i en ris och håller det på något sätt renare. Så sen före försäljning så då lyfter jag ju försiktigt ur en ris och skakar ur ynglen som ju sitter där. Och försöker få det på det sättet. Sen har man ju, här är ju ett galler då. Det är millis, en millis hål här. Och det är egentligen för stora hål. Så att, men har du varit, så de skulle rymmas igenom om de är riktigt skickliga yngre. Men likväl så händer det inte. Utan vattenströmningen gör att de blir med sidan till. Åtminstone som man ser det. Och det rymmer nog väldigt lite. Och då blir de med sidan till, men då blir det ju så istället att det här gallret blir tätt. Så det kommer inga vatten igenom och då har du ju bara så här mycket marginal, sen rinner den lådan över och då försvinner, då man använder dem igen. Så det är mycket som kan krakna. Så du måste putsa det där lite hela tiden? Det måste putsas ganska ofta, ja. Jag brukar ha en sopborsta till det. Här är visserligen en sista chans. Om vattnet kommer hit och så ska de rinna genom den här slangen och in i den där sista sloptanken där. Så. Annars så. Jag måste ordna det, för en gång, det var väl en morgon när jag kom ner hit, så då såg jag att nu hade det gått lite på fel här. Det var vatten här, det var alltså riktigt. Men det var bara det att det glittrar som tusan av gärdingar i vattnet. På rummen då? Ja, då var det inga något kul. Nej, så är det. Fint. Ingen som har hunnit dit ännu, de har drivit med vattenströmmen. Kan du berätta, Jan-Erik, vad den här lådan är för patrofunktion? Ja, det är egentligen en sil. Det är en sil, det är för att bromsa dem. Att enbart helst då, enbart de försäljningsmogna, då är de 18 mil långa, kommer i den där sista lådan som jag nu kallar till försäljningslådan. Och det fungerar nog, de sätter sig kvar där i en rise och ja, det fungerar ganska bra. Är det så att de suger sig fast eller? Ja, de suger sig fast. Och sen när de har slutat suga sig fast, då släpper de och kommer de hit. Ja. Och då är de färdiga. Ja, och fast de simmar också så hittar de inte ut så lätt. Där bland annat en ris. Men det är klart, hamnar de i vattenströmmen så då följer de ju med per automatik. Ja. Det ska vara en ris, det är inga andra trädslag som fungerar. Jag vågar inte använda något annat än en ris. Och han, det har hört talas om något annat heller. Jag misstänker att till exempel grankvistar så har du en koda som kan vara onödigt. Ja. Och andra mystiska ämnen som kan vara fel, men en ris tycks fungera. Hur mycket fisk kan du ha i den här lådan sen? Är den? Ja, jag har väl åkt ihop en 10 påsar ur den, 100 000 kan det nog bli här. Bakom dig har vi här de här plastkorvarna som är på god väg. De är dubbla och ser ut så här förrän man fyller dem. Och här har jag då den här, lägger rönen i den där, och så ska det vara en våg in under. Här. Och sen kommer det den där dit. Sen har jag den i en liten ställning, en pyts. Så då gäller det att tömma ur där. Ja. Och
150 gram i varje påse. Ja. Som sagt var med en tredjedel vatten, två tredjedelar syre. Det är ju så här att det går inte att odla helt yngel utan en svampjäder. För att ta loss kornerna som fastnar på glaskanten. Så att de alla får sin rörelse. Hur ofta behöver du göra det där? Ja, jag är nog i glasen en par gånger, tre gånger i dygnet. Och rör om. Mot slutet, som det här är, så det, då flimmar det inte mer. Alltså, det klarar sig själv. Ja. Men i början, till exempel det här glaset, måste jag... Här sitter det fast redan så det är runt kanten. Ja, se där. Ja. Det här var det bara en halvtimme nu. Ja. Så det klibbar lite fortfarande. De har den, i naturen så är det ju så, ser du nu rinner det över kanten. Ja. I naturen så är det ju så gjort att romkornen ska fastna på bottenvegetationen. Och sänka trycket lite nu? Ja, då har du sänka trycket annars så rinner det. De här kornen som är lite vitare, är det... De är döda. De är döda, då, och det, då är det bra om de flyter upp och flyter. Och i en liter rom så är det betydligt mera romkorn än 22 500-23 000 som jag kan få ut och sälja från en liter. Så att det är oundvikligt att du får väldigt många litar. En viss procent så går alltid bort. Ja. Och annars så skulle det gå ganska bra. Ja, så man ska inte rädda för att det är lite dörr. Nej, du får nog räkna med, det är svårt att säga, men en 30-40% döda är nog förargligt. Men det är ganska mycket acceptabelt. Ja. Men det finns undantag, där har jag siffror i om när det har varit väldigt lite döda och förstår inte varför. Ja. Men antagligen är det kvaliteten på rommen. Ja. Är det någon skillnad? Mittfjäll kan det ju inte. Nej, det kan det inte vara. Men tycker du att det är någon skillnad på om det är stora gäddor eller mindre gäddor? Stora gäddor. Det är nog trevliga att få, för då vet man att man får väldigt mycket rom, men jag har nog en kraftig känsla av att det är sämre kvalitet på den rommen. Det blir mera vita och mera döda. Och det är de här 3-4 kilo som är... Jo, just det. Ja, det. Och det syns ju nästan på gäddan att den är livskraftig. Och fin form. Ja, fin form. Här är det nu smolt, sådana som sitter fastsugna här på dessa ribbor, träribbor, med en sugmun under hakan helt enkelt. Och här lever de på sin gula från romkornet. Det blir det inte, men många av de här som man ser ligger på botten här ännu. Så de ska nog få bra liv och stiga upp och sätta fast, komma fast den nu. Det kommer det att bli. En sån här låda nu, måste den få ligga i fred eller tar du bort någonting av det som är... Nej, nu gör jag ingenting. Bara håller syre med vatten och att de får chans att överleva. Ja. Annars så får det vara helt i fred. Så det sipprar sakta in vatten här då? Ja, det kommer vatten i hörnet där. Ja. Och det är samma temperatur som vi är ute egentligen. Ja, Så det är via Guttorp som det går? Det går allt via Guttorp och det är jag mycket tacksam för. Det är en mycket bra det här. Och få den hjälpen, Johan. Stefan Lindqvist är bra där och de andra med. Så det fungerar fint. Och dina
20 000. De ligger där. Och i vattnet så har vi... I vattnet har vi här nu... Ja, 14 grader. 14 grader, så, och det blir det är väl ungefär som sjövattnet. Vi ska sätta ungefär... Ja. Så du kommer väl ihåg det där med att 2 grader, jo, att det inte blir större... Större för jag, precis. Har du, om vi bär i den här... I den här pytsen så har den en lite enkla. Jag har en pyts där som, i bilen som du kan lägga dem i. Men det är bra att bära i den där. Ja, vi ska väl ta och titta om de har något liv. Det var dåligt med gäddfiske i år, förstår jag. Vi fick bara hälften av vad vi ville ha. Ja. Har du, ja då, nu fick de ju fart när jag lyfte upp dem. Men de går nog för egen maskin också. Det tror jag säkert. Ja, du har fått fina fiskar, men du förstår, jag levererar ju bara fina fiskar. Hörru, det här blir bra det. Ja, tack. Tack så du har. Jag kan hjälpa dig. Ja, det blir bra.